Du är ju samordnare i Region Stockholm. Hur ser du på samarbetet mellan regionen, kommuner och myndigheter inom kommunerna och regionen då? Men jag är samordningschef på Samverkan Stockholmsregionen. Så Region Stockholm hanterar ju sjukvård och kollektivtrafik. Men vi ansvarar för ett nätverk i Stockholms län där kommuner och andra myndigheter samarbetar i kris under samhällsstörningar för att kunna samarbeta på ett så bra sätt som möjligt och har effektiva rutiner för det. Prepping har ju också kommit på tapeten. Hur bra är det att preppa? Ja, men det är klart att det är viktigt att ha en beredskap för och ha en tanke om hur länge klarar jag mig utan vatten, el och mat i ett par dagar eller till och med upp till 7 dagar som rekommendationen är. Klarar jag det eller står jag liksom utan den förberedelsen? Bör vi ta reda på vart kommunernas trygghetspunkter är? Ja, men det är väl jättebra att försöka känna till det och den här beredskapsveckan är just ett sådant steg i att försöka informera allmänheten och upplysa om de funktioner som finns som skulle kunna komma att bli aktuella vid behov. Så att det är ett bra steg i den riktningen.